Jag vet inte dåligt, men det lyser där. Jag tror det är bra. Vad är det din dotter har råkat ut för? Hon har råkat ut för tvångsutföranden till en religion som hon inte tror på. Där de bland annat har blivit tvungna till att utföra en bön. Lyssna till bönutrop. Skriva ner en trosbekännelse att jag tror på Allah och så vidare. Hon har blivit tvungen att erkänna sig till en religion som hon inte tror på. Din dotter har gått på skola i 10 år och det här har då varit en del av deras religionsundervisning. Hur har någon motiverat det här momentet? Varför de har haft det här? Nej, egentligen inte, eftersom att det tystades ju ner ganska snabbt. Så att man har ju inte haft någon judendomen överhuvudtaget efter det här. Och kristendomen var inte alls den fördjupningen i överhuvudtaget, utan det var specifikt islam som det fördjupades i. Du har kritiserat lärarna för det här. Vad har du fått för respons från lärare och rektorer? Tystnad. Total tystnad. Man försöker lägga locket på och nu i efterhand så framkommer det tydligt både från rättsväsenden och från skolan att man försöker byta spår och den faktiska händelsen ska tystas ner. Och man förvrider det nu till, som åklagaren nämnde, en kränkt mamma som är orsaken till upphovet till allt det här. Hur reagerar din dotter på det här? När det hände väldigt tungt och jag ser fortfarande spår av det idag. Hon har förlorat förtroende för lärare, hon har förlorat intresse för skolan, hon har intresse för att lära sig, förlorat rubbet. Så att spåren sitter kvar. Och andra elever har ju bytt skola, så att jag är inte den enda oroliga mamman för mitt barn i den årskursen, den klassen där, utan det finns fler. Du har också beskrivit en orättvisa mellan kristna elever och muslimska elever. Vad är det som har hänt där? De muslimska eleverna har på eget medgivande, utan att man har frågat, när de hörde att man pratade just om religion, ämnet islam, hur det pågick sig under lektion, så kom de och sa att vi behövde inte ens delta i kristendomen för att våra föräldrar är muslimer. Så vi sa att vi är muslimer, vi får inte. Medans barnen, min dotter, en av dem, hade sagt att vi är kristna. Vi vill inte skriva ner jag tror och så vidare, för jag är kristen. Men då vände man det att du ska, annars kommer du inte ut från rummet. Och du får inte gå på toaletten och du får inga betyg om du inte utför det här. Och just den här bilden målar ungdomarna, barnen upp. Och inte bara min dotter, utan alla barn i det klassrummet. Och jag tycker det är beklagligt att man förbiser från den faktiska händelsen och byter fokus till någonting annat. Det är ingen som har pratat med barnen hittills. Vad säger de andra föräldrarna? En av föräldrarna följde ju med, för hon var ju ursinnig och kände sig kränkt. Hon följde med direkt till rektorn och hade möte då, jag och hon, framför honom. Och beskrev sin oro som kristen, som mamma och även som judinna. För de hade inte judendomen och hon tog ut sin dotter från skolan omgående. Och i dagsläget så går hennes dotter i en kristen skola i Uppsala istället. Och andra mammor har valt att behålla sina barn hemma lite längre så att de får landa sin känsla och förstå att du behöver aldrig tvingas till någonting. Så att jag tror att det är tungt för både barn och vuxna. Men jag tror att det hela har, när man ser hur man har tagit fokus ifrån den faktiska händelsen, så tror jag att många föräldrar blir väldigt rädda och backar ur helt enkelt. Och jag tror att det är väl därför jag och Katarina står här själva just nu. Rektor har sagt att det här skulle åtgärdas på något sätt. Vad har hänt? Ingenting. Han lovade dyrt och heligt att han skulle gå runt i alla årskurser på skolan och be om ursäkt om någon skulle ha känt sig kränkt. Om inte det så skulle han förmedla till ungdomarna att det går inte till så här. Ni är fria. Ni är inte skyldiga att delta mot er vilja i någonting. Men det har inte hänt. Och vad är det exakt som har hänt? Vad var det din dotter? Det som har hänt är att barnen har fått en extra klapp på axeln. De har fått en extra kram. De har fått lite extra kakor och saft. Lite längre raster. Och man försöker lägga locket på. Man försöker vagga dem in i liksom, bort ifrån det. Tona ner det här för att på något sätt försöka återskapa förtroende för lärarna. Är din dotter kvar i skolan?
Ja, men inte på den skolan. Hon har gått upp i en högre årskurs. Så att, och det är i samma kommun men inte på samma skola.